Marianne. Marianne. Va? Jag förlåt om jag väcker dig. Ja, det är ju ingenting. Jag somnar om. Ja, men är det något? Johan, är det något? Jag vet ju inte. Jag vet inte, men jag tror faktiskt att jag har, vad ska jag säga, en jävla ångest. Har du ångest? Och då får du ångest? Ja, men jag ser ju nu. Jag ser ju att du är ledsen. Jag är inte ledsen, ja. Det är värre än så. Jag har en jävla ångest. Den där ångesten är mycket större än jag.